Här har vi, kanske föga överraskande, jag vet inte, ett datum va? Som läser sig till 13/8. 1991 kanske det ska vända sig till det där också då. Vilket påminner om 9-1-mötet. Hammarbyarna har ännu mer fyrverkerier och ännu mer tifo att kasta. Hammarbyklacken, där hade ni CSI som är debutant idag. Där har ni Hammarbyklacken, ja, som är på den norra sidan. Djurgårdarna har en 13/8 där, ja, satt för den södra delen av arenan. Djurgården som har 75% av biljetträtten när laget står som hemmalag i derbyt. Jens, vad tror du det blir för typ av match första stunden? Vi är vana vid att alltid tro att det blir så himla tufft. Alltså jag tycker att Hammarby överraskade Djurgården förra derbyt genom att vinna bollen gång på gång på Djurgårdens mittfält. Och därför så skulle jag gärna vilja se ett Djurgården som gick lite grann rakare i sitt spel och satte fokus och press på Hammarbys backlinje, framförallt eftersom inte lagkaptenen Sulman Sleiman finns där. Hammarby för deras del tror jag kände att förra derbymedicinen fungerade riktigt bra och borde ju vilja fortsätta på den inslagna vägen. Tränarintervjuer inför match. Först ut är Djurgårdens Sigge Jonsson. Vad är det viktigaste för er i den här matchen, Sigge? Det är att vi vinner naturligtvis. Vi har bestämt oss. Det ser väldigt bra ut. Vi går ut och kör direkt från början. Sätter press på Hammarby. Vad ska ni göra i ert eget spel för att det ska gå bättre den här gången? Ni förlorade förra gången med 2-0. Ja, vi ska få fler rättvända spelare in i vårt spel. Sätta bollarna tidigare upp på toppforwarden och känna på våra mittfält rättvända in i matchen och vara mer effektiva och direkta. Vad säger du avslutningsvis om din högerback som debuterar, Kevin Cesai? Ja, jättespännande. Ingen tvekan, han är en spelare på framtiden. Det blir jättespännande att se honom. Han är mogen och jag ser fram emot det här. Tack så mycket, Sigge Jonsson, och lycka till. Tack så mycket. Djurgårdstränaren Sigge Jonsson. Är man extra upppumpad som spelare? Vi tror ju alltid det som står utanför. Vad har ni för adrenalin när ni skulle spela ett derby? Hur är det för dig? Nej, men såklart att det är lite speciellt när det är sån här stämning på arenan. Det blir lite extra och sen speciellt när man möter ett annat Stockholmslag så är det ju en fantastisk känsla. Det skiljer i adrenalinmängd, eller? Ja, absolut. Man märker ju att inramningen kring matchen är mycket större. Allt från publik till massmedia till lagledare som vill vinna de här matcherna nästan ännu mer än en vanlig match. Så att, det är klart det är skillnad. Nu till en kille som börjar få lite derbyvana också, Tony Gustafsson i Hammarby. Välkommen till oss. Vad är viktigast för er i början av den här derbymatchen? I början handlar det om att vi genomför det vi har planerat. Att ta ett initiativ i matchen direkt och visa respektlöshet så att vi får ett plus på kontot direkt i matchstart. Tror du att Djurgården kan göra någonting som överraskar er? Ja, det kan de alltid göra. Det är isolerad match och de har säkert läst på sin läxa sen vi mötte dem sist. Så att, det tror jag säkert, men jag hoppas också att vi kan överraska dem. Genom att göra vad då i så fall? Ja, Sulan kan matchplanen så han kan väl berätta mer. Men vi kommer markera bort mittbackarna i inledningen av matchen och hoppas på så vis att utnyttja Djurgårdens ytterbackare både försvarsspel och anfallsspel. Tack så mycket, Tony Gustafsson. Tack. Och förstås lycka till båda tränarna och båda lagen. Nu kör vi Stockholms derbyt Djurgården, Hammarby på Råsunda. Varsågod. Stefan Johannesson, alltså huvuddomare. Nu såg han bli presenterad med sitt namn tidigare vid Slantsinglingen. Han hade med sig då assisterande domarna Peter Ekström och Peter Westerholm. Och han, liksom Padem Boturay, Djurgårdens målvakt, väntar på att man ska rensa runt Djurgårdsmålet. Dessvärre så har man som vanligt från Hammarbyklacken när Djurgården är här eller på Söderstadion kastat in bananer framför Djurgårdsmålet och det håller man på och sopar bort där nu. Vaktmästarna, de är en 7-8 stycken plus också en brandansvarig som hade tänt ett antal bengaliska eldar på läktarna. Fler bananer kastas in och ni vet ju att domarna har fått speciella order inför de här matcherna och andra matcher numera i Allsvenskan att se allvarligare på sådana här incidenter och helt enkelt avbryta matcherna om det fortsätter. Nu har ju inte ens matchen börjat så att då är det svårt att avbryta det.
Ja, det är lite trist att se att det fortsätter komma in grejer. Jag såg det på någon pinne som flög in där också. Så att, ja, hoppas att de sköter sig resten av matchen. Ja, de betyder ju så väldigt mycket för matcherna. De här hejaklackarna är positiv bemärkelse. Så det är synd att vissa delar av klackarna drar ner betyget på fansen. Motorej kan helt enkelt inte stå i målet eftersom ni kastar sin grejer oavbrutet där nu. Nej, han var på väg ner och skulle ställa sig i sin position men vände direkt. Och samtalar nu med Stefan Johannesson. Och frågan är vad Johannesson då blir tvingad till att ta för beslut här direkt innan han ens har blåst igång matchen. Motorej bestämmer sig för att försöka en gång till att ta plats i målet. Här gjorde han det förra gången och då kom massor av bananer införande. Och då var det bara att backa igen. Domaren står och tittar på klacken med sina argusögon. Och Toray kan nu ställa sig i målet utan att behöva frukta för att det träffade av några fler saker. Ja, det är bättre att han kör igång matchen för att då blir fokuseringen på matchen istället för på det här. Alldeles riktigt. Hammarby alltså i grönt och vitt. Sparkar av Djurgården som hemmalag i sina traditionella dräkter. Djurgården i en oerhört positiv trend alltså i Allsvenskan. Bara en förlust på de 10 senaste matcherna och chansen finns att gå upp i serieledning. Aris Laitinen, Paulinho, det här är riktigt farligt. Frågan om han till och med inte borde ha gjort mål där, Paulina, ja, det är ett oerhört bra läge som kommer fram lite halvturligt. Felträff i det här läget. Det var inte riktigt heller meningen utan... Det går den, ja precis. Men ändå så får ett kanonläge för Paulinho som vrider runt och bara går på ett tillslag. Och man ser att han stannar upp lite i rörelsen också. Går inte helt på kräften och försöker chippa till bollen lite men misslyckas. Och bollen tangerar väl precis utsidan av stolpen. Mikael Dahlberg får frispark med sig i den här situationen och frispark är riktigt, riktigt bra läge. Daniel Sjölund med en väldigt känslig och bra vänsterfot. Har hand om frisparken. Dahlberg är bra huvudspelare som ni vet, liksom Koivasto in i straffområdet. Daniel Sjölund. Kommer högt, men han kan inte styra den där bollen. Nej, men ändå så har han en väldigt stor yta att röra sig på där faktiskt. Om vi nu tänker på att det är en straffområde där man bör ligga och skava rygg i rygg. Så är han helt ensam upp i luften där och bollen är något hög så han kommer inte så pass högt att han kan ta ner den bollen. Så ett gult kort här också. Det är Petter Andersson som får det tror jag. Måste vara snabbt då. Ja, det bör det ha varit. Samtliga aktörer lite förvånade. Johansson är inne och pekar på Rilakti. Ja, jag vet inte vem som fick det där gula kortet. Vi lär väl få reda på det. Det var Akir Rilakti. Han såg ut som var Petter för att Johansson stod och pratade med honom. Och Petter såg väldigt förvånad ut också. Petter Andersson som har bollen här igen. Bra brutet av Koivasto, en annan finländare. Så kommer Lance David. Och utanför honom kommer debutanten Kevas Asai, 19-åringen från Brage. Och ifrån Gambia ursprungligen, där han inte spelade fotboll. Han kom till Sverige som 13-åring. Han hade bara spelat strandfotboll. Dels för innan, men tog sig snabbt in i Brage där han spelade mittback. Och han har också gjort en eller annan utskett landskamp. Det sägs att han är en av de snabbaste spelarna i Allsvenskan. Ja, vi får se om det är så det är också, men det är en intressant bakgrund och det är det jag alltid har sagt, att man ska börja spela på stranden och avsluta. Exakt. Ja, många brasilianare har ju kommit via Copacabana till storlag i Brasilien, så det måste vara ingen dum idé. Det går ju inte att spela på stranden så ofta i Sverige, inte ens på somrarna. Åtminstone utav somrarna ser ut som den här. Det går en
vill ha hjälp. Är det handen han har gjort illa? Handen eller fingret ser det ut som. Ja, det ser ju väldigt allvarligt ut. Han vill ha in hjälp. Omedelbart vinkar. Och här kommer hjälp också. Han har riktigt, riktigt ont. Kom fort, ropar han. Han håller på att svimma här. Han har riktigt, riktigt ont. Är det handleden? Nej, det ser ut som ett finger och det gör oerhört ont att åka på sådana smällar. Om det nu ja, det är ett finger. Ja. Jag har gått ur led. Aj, aj, aj. Igår den stora derbyhjälten senast med två mål. Och nu försöker man dra fingret rätt helt enkelt. Ja, det är därför han, jag tror nog att han kommer kunna fortsätta spela om det nu inte är helt av så att man måste göra någonting. Men annars tror jag det kommer kunna gå att tejpa det, men det kommer göra ont för honom. Och det faktum är att sådana där saker kan påverka hela spelet. I närkampsspel till exempel, för man, ofta använder man armarna väldigt mycket i fotboll fast man inte får göra det om man nu säger. Så här gick det till. Han ramlar alltså ner, tar emot sig med händerna och där känner han att någonting har hänt. Och det känns riktigt ordentligt. Han skriker och han vill ha in folk omedelbart, men det tog ett tag innan sjukvårdarna tog sig in eftersom domaren inte reagerade lika snabbt som igår än själv. Det är möjligt att han får Sjölunds fot där på handen. Ja, jag ser inte riktigt, men det är möjligt. Men, Han blir trampad, säger de som har tittat på bilderna i bussen lite noggrannare. Och som du säger, fingret är tejpat just nu och nu ska det frysas också. Och förhoppningsvis kan han komma tillbaka i spel. Ja, men som sagt, återigen, det där kommer påverka hans spel. För jag har haft sådana där skador själv och... Varje närkamp går man in och använder armarna, som sagt, och petar med fingrar och det kommer, i och med att det är de spelare som gärna vill vara i kamp hela tiden, så tror jag nog att det kommer kunna göra ont möjligtvis, om man kan göra någon sorts smärtstillande sen i pausen eller något för att få bort under den här matchen. Tony Gustafsson naturligtvis orolig, det här är en av de absoluta nyckelspelarna. Uruguays bidrag till den allsvenska fotbollen. Han har ju ett 20-tal landskamper för Uruguay. Den som trampade på honom var alltså Rihilakti. Ja, Rihilakti har bestämt sig för den här matchen att gå in tufft och visa att den här mittfältet ska vi vinna. Här har ni det. Ja, det är ju inte meningen kan jag tänka mig, men han trampade där på handen bakom. Man vågar, det är väldigt svårt att säga om det är meningen eller inte, men jag måste ändå erkänna att det steget han tar snett till höger ser lite lurigt ut, faktiskt. Och då kunde han åka på sitt andra gula kort om domaren hade uppfattat situationen som du gjorde det. Ja, och då hade han varit utvisad redan. Men här kommer Igoren in i spel igen. Stefan Johannesson har haft mycket att stå i direkt i inledningen, både med publik och spelare. Mattias Jonsson. Det är blåst. Frispark för Djurgården. Här har ni situationen. Här kommer I lagt in och... Ja, det är... återigen, jag... Alltså, det skulle inte förvåna mig om man tar det där medvetet, men... Det är för stora ord att säga att det är så, trots allt, men... Förhoppningsvis var det inte så. Nej, förhoppningsvis är det att han har balansen lite fel, så han måste ta det där steget, men... Det ser lurigt ut. Sjölund och Cesai i samarbete. Cesai alltså för första gången från start i en allsvensk match. Han spelade cupmatchen mot Gävle för några veckor sedan, för någon månad sedan. Två match. Väntade på Tower och här kommer Tower. Ett alldeles för långt inlägg. Jan Tower. Petter Andersson kollar om allting är okej. Han har... Det var alltså så, precis som du uppfattade situationen från början, att Petter Andersson fick varningen. Och inte Rihilakti, så Rihilakti är inte varnad överhuvudtaget längre. Då kanske han vågar göra det. Då har vi rättat till det. Fick reda på det nere från inneplan nu. Det var ju lite
förvirrat när vi såg till situationen tidigare. Petter Andersson med sin tredje varning dessvärre, så han avstängd nästa match. Mot Halmstad på söndag redan. Paulinho först på den där bollen. Sängin vill ha den och får den. Får David Johansson utanför sig till höger men vänder in mot Laitinen. Där är David Johansson nu. Och här kommer inlägget mot Paulinho och mot Kebas Esai. Och släpper bollen förbi sig. Det går en in i boxen. Han är en bra huvudspelare. Och som Arnen sa, en målfarlig mittfältare. En av de målfarligare i Allsvenskan. Ja, han tar allt den där stegen så fort Hammarby avancerar och kommer ut med bollarna mot kanterna så tar han löpningarna rätt in. Gärna runt straffpunkten någonstans kommer han. Men är även skicklig på att läsa av ytor var det finns och emellanåt så dyker han upp i bort eller främre stolpen också. Så att, han är skicklig på det. Fem mål har han hunnit med, näst bäst i Hammarby. Det är Paulinho med sina två mål i de två senaste matcherna. Gått förbi honom i den interna skytteligan. Paulinho har gjort 6 mål. Ingen i Djurgårdens lag har gjort fler än 3 mål. Det har varit deras problem trots att det har gått väldigt bra på sistone. Just målskyttet att hitta en riktig avslutare anfallsmässigt. Man hoppas ju nu att Mattias Jonsson ska komma in och leverera. Sängin. Får sig en riktig körare av Sjölund. Ingen avblåsning. Laitinen. Gunnarsson tar löpningen, Sesai hinner inte riktigt i kapp och den nästa Petter Andersson hinner fram på den där bollen. Ja, de båda anfallarna löper på samma yta i det här läget. Paulinho och Petter Andersson. Rihilakti, den icke-vanade. Dahlberg möter. Ner mot Sjölund. Tillbaka mot Dahlberg, där var Monteiro. José Monteiro som har spelat mittback ofta i Hammarby, gjorde det förra säsongen. Men varit Rane Smällen som Sängin fick, men som varit ytterback större delen av säsongen. Monteiro, José Monteiro. Tomac i närkamp med Sängin. Upp och ner. Rilakti, Tower. Ja, det är bra inlägg. Bak till Davids som träffar Dahlberg. Och sen träffar han Lulushanko. Komac. Miss av Igoren. Och Hana för Djurgården. En intensiv start. Ja, verkligen. Och Granqvist snackade i studion innan om att det inte alltid blir den här aggressiva fotbollen som man förväntar sig. Men här idag så tycker jag vi har sett det. Och jag är rätt övertygad om att Djurgården har pratat en hel del om att vi ska inte gå ut som till det förra derbyt och bli överkörda utan Hammarbys fysiska spel. Utan Djurgårdarna går in med full kraft, både klokt och oklokt så här långt. En hel del fult spel också. Så att, men det är väl om vi får Hammarby ur gängorna lite grann. Andrej Komac med hörna. Kommer inte förbi Paulinho i första stolpen. Lance Davids. Dahlberg. Stark på huvudet, det vet vi. Gunnarsson vinner närkapp. Men det är Dahlberg och nickar igen. Och Rihilakti ut med bollen till inspark för Benny Lekström. Rihilakti, finländsk landslagsman. Och ett rivjärn på mitten som inte har varit med och förlorat med Djurgården nu när han har spelat. Goran med ett tejpat finger, det som gick ur led. Johannesson, Sesai, felpassning. Petter Andersson mot Egoren igen. Där är Johannesson före och gör det bra. Tillsammans med Rihilakti som håller ett extra vakande öga hela tiden på Egoren. Lurig passning också Petter Andersson när han filmar bollen ut mot kanten och så lägger han den centralt istället mot Egoren. Härligt av Sängin, en teknisk uppvisning som lurade bort Tower och gav Sängin en jätteyta. Men han träffar inte rätt med inlägget mot Paulinho. Bra gjort av Erkan Sängin där uppe vid mittlinjen när han lurar Tower. Och
lagkamraterna hänger inte med i den situationen, så det är egentligen bara Paulinho med in i straffområdet. Harry Flajten är på gång lite i bortre delen av straffområdet, men de hinner inte fram. 19-åringen Cesai, debutanten alltså, med inkastet via Mattias Jonsson och David, tillbaka till David. Rihilahti, Komar. Snart kvarten spelad, 0-0, och en härlig stämning och en fin upptakt på matchen, väldigt aggressiv. Cesai vinkar och vill ha bollen. Då får han visa sin snabbhet, för den var inte särskilt väl slagen, den där bollen av Komar. Nej, det var dåligt. Han hade en väldigt, väldigt stor yta att slå in bollen i, ändå så misslyckas han med det. Jag tror att Cesai reagerar lite sent också, att bollen inte riktigt kommer när han vill ha den. Han borde ha hunnit upp den där. Johannesson får bollen i bakhuvudet. Koivisto rensar. Rihilahti. David. Traoré. Bra gjort. Laitinen. Fri yta här på kanten. Möter Keba Cesai. Petter Andersson bakom ryggen. Laitinen skär in. Paulinho. Laitinen. Som försöker lyfta mot bortre hörnet. Ja, fint spelat av Hammarby, men det är ett svårt läge att avsluta ifrån för Lightning. Kommer rejält ur fokus för målet. Dessutom försvarare som går ut och täcker också. Han har nästan ingen yta alls, som vi ser det från den här bilden. Att kunna gå det på. Jag tror han tvekar lite vad han egentligen ska göra. Han vill nog försöka låpa in bollen. Men det är nästan omöjligt. Ja, det går, men det... Det hade varit suveränt om det hade lyckats. Dahlberg fightas på kanten med Monteiro. Bra fart på Egoren som lämnar ut bollen och sticker in i straffområdet där borta igen. Men där är framförallt Laitinen. Ett jätteläge den här gången. Han borde ha lyckats bättre, och det vet han. Ja, det där är verkligen en kanonchans. Han avslutar lite tufft. Bra inspel från Petter Andersson i bort. Han hoppar till lite och försöker slå till på någon volleyvariant. Men fint gjort av Gurren också, som tar med sig bollen hela vägen upp och levererar ut den på kanten till Petter Andersson. Han som startar, dessutom han med då i avslutningsfasen också in i straffområdet. Ja, det var ju han som skapade ytan, kan man säga, åt Leiterna. Ja, och Cesai blir tvingad till att gå in på Gurren där. Ja. Och det gör att han tappar ytan bakom. Sjölund vinner boll. Har Tauer att spela på vänsterkanten, men spelar in mot Dahlberg, eller försöker i varje fall. Benny Lekström får gripa in. Ut till Gurren. Sjanko i Gurren. Fälld av Rihilahti. Snabb frispark, Sjanko till Laitinen. Ja, Rihilahti har definitivt fått order om att gå in och ta hand om Igoren. Ja, döda honom håller jag på att säga, men jag förstår vad jag menar. Billigt talat. Precis. Oj då. Oj. Keba Cesai. Det var faktiskt någon som skämtade om det inför matchen, för Keba Cesai hade i sin ungdom i Gambia Paden Boturai som sin stora idol, och blev överlycklig när han hamnade i samma lag och sa honom, tänk om han gör självmål på sin gamla idol. Ja, det hade inte varit någon höjdare, men jag tror faktiskt att han försöker styra den där utanför målet. Han träffar liksom båda benen och går till Turai. Ja, det var aldrig riktigt farligt, för det var knappt styrfart på den där målet. Jag tänkte på tillbakaspel där. Ja, det hade ju inte varit så lyckat det heller. Nej. Och det var inte tanken alls, utan han försökte spela undan bollen. Bra gjort av Sängen igen, som har startat väldigt bra. Petter Andersson. Och där är Koivisto snabbt uppe. Eller det är Rihilahti som är uppe och spelar ner till Koivisto. Tuff tackling. Sjanko däckar sin djurgårdare. Får en tillsägelse, men ingen varning. Komars fick känna på Sjankos tackling. Han kommer ju fel där helt enkelt, Sjanko. Jag springer bara rätt in i honom.
Flackarnas match i matchen. Djurgårdsklacken studsar och gungar där bakom Lekström och Hammarbyklacken svarar med mäktiga talramsor. Och en del sång dessutom. Keva Cesar. Mattias Jonsson förlorar nickduellen med Traoré. Går den upp mot Paulinho. Poivars då. Det går den igen. Keva Cesar. Det går den. Petter Andersson. David Johansson. Erkan Sengi. David tar löpningen bakom ryggen på Tower. Tower träffar David Johansson både med boll och med fot faktiskt. Och David fick lite ont. Ja, bra slagen bollen. Bra fin löpning där också. Lite otur att Tower rensar den där. Att den tar på honom själv. Och får inte ut någonting av det överhuvudtaget. Bollen rakt upp på hakspetsen så det var lite knockout-stämning över det där. 20 minuter. 0-0. Framförallt Hammarby har haft ett par riktigt bra målchanser. Ja, Djurgården har haft den här nicken av Dahlberg där som inte blev så farligt men som var ett farligt läge från början. Ja, väldigt bra position för honom. Här är en ny bakåtpassning som såg lite lurig ut. Fademo Toray fick ta ner den på bröstet. Levererad av Koivars då den här gången. David Johansson gör det där bra igen. Chanko. Igoren. Gunnarsson. Sebastian Igoren. Laitinen. Svår boll. Men bra boll. Power vågar inte attackera den. Sengin istället då. Bra inlägg. Petter Andersson. Som inte kommer över bollen riktigt. Jag trodde att han hade kontroll. Ja, det är ett strålande inlägg här. Och där ska Petter Andersson göra mycket, mycket bättre. Det är perfekt yta. Och de har lite problem där. Cesar har inte riktigt hittat i positionsspelet defensivt. Han vet inte riktigt om han ska gå in och om han ska stanna kvar. Och hittills så har han valt fel båda gångerna. I det här fallet så är Johannes som står med ryggen emot här. Det måste Cesar känna att jag har ingen bakom mig. Nu går jag fram och tar Petter istället. Och där har Hammarby reella chanser att kunna utnyttja så här långt. Ja, Cesar har haft en tung start i matchen faktiskt. Det är väl lite premiärnerver, kan tänkas. Det är ju egentligen tuffast tänkbara start att göra debut i en derbymatch på Råsunda. Petter Andersson försökte med en tunnel på Johannesson. Det går en avväpnad av Sjölund. David mot Dahlberg som inte är någon vindtung. Lekström, inga problem. Lushanko, tidigare i Djurgården. Han spelat utomlands och i Malmö FF innan han hamnade i Hammarby. Mattias Jonsson springer ner. Traoré. Och matchen ser ut som den gör. Mycket kamp, mycket tuffa tacklingar som den här. Ja, det är helt rätt att domaren blåser naturligtvis i och med att Mattias Jonsson går in rätt i ryggen. Och vinner den här bollen. Rilakti med armbågen mot Egoren i den där närkampen. Ja, återigen. Rilakti ska få bort Egoren i den här matchen. Det är helt klart. Och han har fått tagit emot mycket, mycket stryk. Och faktum är en sekvens nyligen. Då var det visserligen inte Rilakti som var på den. Jag tror det var Sjölund. Så sprattlade han till med benen så det såg ut som att han gjorde en liten eftersläng där. Men det träffade ingenting. Så att det blev lugnt. Det är klart att Igoren, om han blir så hårt uppvaktad så kan man tänka sig att han kan tappa humöret så småningom. Här var han alldeles omarkerad och kunde spela till Laitinen. Laitinen till Sengin. Johansson utanpå Sengin. Igoren igen mot Rilakti som stoppar honom. Sjölund. Bra yta för Mattias Jonsson. Traoré snabbt på och bryter passningen. Gunnarsson tillbaka till Mattias Jonsson.
Gunnarsson. Tas ner av Davids. Och det är frispark för Hammarby. Jons Kusiasari uppe och värmer redan i Djurgården. Jag vet inte varför riktigt, om det är någon som har aviserat skada. Skulle vara tråkigt om det var Mattias Jonsson igen, som vi får fram i förra derbyt väldigt tidigt efter att ha kommit igen efter skada, precis som han gör idag. Ja, nej, det ser inte så ut på honom, men det är å andra sidan så sov inte så mycket förra gången heller, så att... Nej, får avvakta och se hur det kommer sig att Jons Kusiasari är uppe och rör på sig. Mattias Jonsson spelade 20 minuter senast mot Gais. Han har spelat 45 minuter i veckan i ungdomslaget dessutom. Det var han bakom sig spelmässigt innan han nu kommer tillbaka i allsvenskt spel. Han var ju Djurgårdens klart lysande stjärna i början på säsongen. Ja, han inledde väldigt, väldigt bra där. Han tog tag i spelet efter en tveksam Djurgårds. Start mot Blomma-Borten. Faktum är att han står faktiskt då. Stretcha lite och drar i sitt vänsterlår, ser ut som bakfrån, men jag vet inte om det kanske bara gör för säkerhets skull. Vi får se vad som sker. Ja. Traoré breddar utåt höger. Det blir lite för brett som ni ser. 20 minuter kvar av den första halvleken. Tower och Egoren i den där närkanten. Laitinen försöker hitta Paulinho. Paulinho Guara. Värvad från Brasilien till Örgryte. Det som Afonso en gång i tiden. Och han gjorde nästan lika stor succé som Afonso. Har uttalat sig i tidningarna. Det har jag sett, att jag följer gärna Afonso ute i Europa också. Afonso som har gjort succé i holländska ligan och som nu vill till en större liga, håller på att straffa ut sig som det förefaller i Holland. Här kommer Tauer. Kontringsläge. Hammarby, fria ytor som ni ser. Erkan Sengin. Ja då, Paulinho. Paulinho. Koivasto. Paulinho en gång till. Petter Andersson före Cesai. Lance Davids. Det är en intressant match det här. Ja, det är riktigt roligt att se. Det börjar gå mer och mer emot rejäl kamp istället för fula smällar som jag tyckte det var faktiskt inledningsvis. Där båda lagen skulle visa upp det lite grann. Men nu är det väldigt mycket ren kamp och inte så mycket skönspel. Men jag tycker det påminner på ett sätt lite om det förra derbyt också. Det är att Djurgården försöker och försöker, hittar inte riktigt ytorna. Hittar inte fram med de kreativa passningarna längst fram. Tappa bort sig emellanåt och Hammarby kan stå och kontra, och det är så de har skapat sina chanser också, Hammarby, som har i alla fall tre kanonlägen som de har haft så här långt i den här matchen. Sanko rensar eget straffområde. Rihila aktiv in i närkampen med Petter Andersson, in med bollen i straffområdet och här är det farligt. Dahlberg, Benny Lekström, Djurgårdens absolut bästa chans och en bra fotparad av Lekström. Friläge, Mikael Dahlberg. Kebas Cesai kommer inte förbi Laitinen. Dahlberg igen. Laitinen till Paulinho. Marcus Johansson i ryggen. Frispark. Hammarby. Här är chansen. Bra huvudspel av Mattias Jonsson var det väl där som vann duellen. Som leder fram till Dahlberg och skjuter lågt. Det är inte helt fel där heller. Svårt för Mårgård att hinna förflytta benen när det är så pass nära de här reaktionerna. Men han har flytt och får det på sitt vänsterben. Laitinen får bollen av Sanko. Träffar inte rent. Sparkar mer i gräset än på bollen. Dahlberg igen. Nu ner till Monteiro och David Johansson. Sengin och David Johansson i det samarbetet. Det gick ju bra. Traoré står ute på vänsterkanten. Gunnarsson upp mot Petter Andersson. Laitinen förbi Paulinho rakt på Tower som älgar iväg åt det här hållet. Jan Tower. Dahlberg.
Lance Davids. Det var nog inte riktigt meningen, men det blev ganska bra. Ja, det är ett riktigt bra läge för Davids, men det där kan faktiskt ibland vara lite av en mardröm för spelare. Man ser bollen gå mot krysset, eller i alla fall i mål redan innan, för man har sån tid att börja att tänka där. Och i fotbollsspråk så är det här en evighet, där Davids får möjligheten i det här läget att gå och försöka avlossa, och så halkar han och missar bollen och allting på en gång. Han hade faktiskt 10 meter fri yta där, och det är ganska ovanligt. Ibland är det faktiskt bättre att nästan inte ha någon tid på sig alls, utan bara gå på ren instinkt och reaktion och inte hinna tänka så mycket. Precis. Tony Gustafsson spejar ut mot den här frisparken som Hammarby just har fått, som Lulushanko tänker ta hand om. Och då flyttar man upp både Monteiro och Traoré. Laitinen och Gunnarsson får ta det defensiva ansvaret om bollen plötsligt skulle komma upp på Hammarbys planhalva efter den här frisparken. Bra lyft. Ademo Toray. Fint ingripande också. Toray som har gjort en väldigt bra säsong. Inte så många tavlor som man då och då har blivit van vid från hans sida. Paulinho. Nytt inlägg. Efter marken den här gången. Traoré är kvar där uppe. Och lyfter ut bollen till inkast för Djurgården. Petter Andersson täcker bollen bra. Laitinen, kommer han någonstans? Nej, Petter Andersson. Och det här frisparksläget är ju väldigt, väldigt bra. Rielakti fäller Petter Andersson 3 meter utanför straffområdet, och det är nästan idealiskt läge. Ja, det är ett kanonläge för Hammarby att kunna skruva in en mål där. Inte på så mycket själva tacklingen, men det hjälper ju inte i och med att han inte är i närheten av bollen heller egentligen, så att det är på rätt dumt. Lulushanko har ju dragit in några frisparkar den här säsongen. 2 stycken tror jag, Malmö och Göteborg. Matchminut 32. Gyllene läge. Lulushanko före djurgårdaren. Får han bollen över muren? Ja, det får han, men över mål också. En bra chans som har gått till spill. Ja, den Motorai spejade nervöst efter bollen, men kunde konstatera att det aldrig var riktigt farligt. Nej, långt över, och det är det som är konsten, och kunna om och om igen när man får de här lägena, kunna få till skruven ordentligt på bollen så att den dyker ner och samtidigt behålla en del kraft också. Davids igen. Kana. Monteiro kan inte kontrollera den här bollen riktigt, utan blir tvungen att nicka ut den över kortlinjen. Martino, han som träffade Paulinho vid första stolpen förra gången med sin högerhörna, får se om han passerar Paulinho. Det är så att säga första etappen mot en farlighet. Jajamensan. Mycket bättre hörna den här gången. Mattias Jonsson kom stormande mot straffpunkten. Inspark för Hammarby. Till att det var 50 gånger nu. En stämpling som man tycker att Rielakti går in. Och det där går in rätt ofta på det här sättet. Kommer med det långa steget och in med en hel del dobbar och skador. Den här gången tror jag inte träffas så farligt, men tidigare har det varit fulare smällar.
Poivar står bra på huvudet. Flickar bort bollen. Gunnarsson vinner andra bollen. Sjölund därnäst. Rihilakti med boll. Fälld av Laitinen. Ja, det är en riktig kampspelare de har fått in i laget, den här Aki Rihilakti. Dahlberg attackerad lite grann av Monteiro. Det var därför Djurgårdspubliken reagerade. Som vi står bakom Hammarby-målet i den här första halvleken. Laitinen. Bra nedtagning. Keva Sesai vågar inte attackera. Laitinen då. Lurar Sesai. In med bollen mot Paulinho. Sesai har problem i sin premiärmatch. Ja, jag tycker att han är lite naiv i sitt spel. Är inte riktigt med i positionerna som jag pratade om tidigare. I det här fallet så känns det som att han står väldigt på hälarna i det här läget. Och inte är beredd på själva rycket som kommer, fast man då vet att han har det rycket själv. Rambollen, Sesai iväg upp mot Mattias Jonsson och Dahlberg. Dahlberg tror det. Mattias Jonsson vinner bollen farligt nu. Här är Dahlberg igen för tredje gången då. Får ingen riktigt bra träff med vänsterfoten. En nick, ett högerskott, ett vänsterskott. Han kommer fram i lägena, men som du säger, det blir inget riktigt av. Formats var på väg in här och ville ha en passning också, men kom nog lite för sent. Utav den anledningen då. De andra spelare fanns inte i straffområdet, så det var inte helt fel att man gick på avslut i alla fall. Mattias Jonsson. Han får nöja sig med ett inkast. Dahlberg får bollen väldigt nära sitt stödjeben också. Det kommer inte riktigt till knåden ordentligt. Så den här positionen han var så svartar ju, eller vill han nu ha ner bort i hörnet. Ser ni så mycket kamp det är? Varenda närkamp så ger alla spelare power. Med ett par riktigt bra inlägg. Här kommer det tredje. Det är också ganska bra, men för nära målet. Det är nu Lekström. Erland Hellström är alltså tillbaka både i träning och klar för matchspel. Sitter på bänken ikväll. Kusiasari och Kerini upp och rör på sig. Just Kusiasari gick och satte sig igen, så att det kom en lugnande besked från Mattias Jonsson i inledningen där när Kusiasari var uppe. I gården, Rihilakti, och nu får Rihilakti det där gula kortet. Ja, det är han väl också. Ja, han arbetar sig till det. Det är helt rätt att vara tuff och spela hårt mot gården. Det tycker jag, det måste de göra, för i och med att han är så pass dominerande i sitt spel. Men det finns en gräns och i slutändan så åker man på det där gula kortet. Det här är armbågen som är uppe, i annat fall så är det inte så farligt, som sagt, att stänga vägen. Men det är just den här höga armbågen. Den har vi såg vi tidigare i en sekvens också. Han har väl tjänat ihop till den där varningen. Igår var ju där och visade med fem fingrar, en bandagerad. Hur många gånger han hade varit på honom alldeles nyss. Sesai, Monteiro och Lekström. David Johansson. Det går en Rihilakti som lever farligt. Ja, han lever riktigt farligt. Det är frågan om. Lagkaptenen Johannesson reagerade på en tillsägelse av tycker sin namne, domaren Johannesson. Tycker säkert att Goren filmar en del också, men i det här fallet han kom helt enkelt för sent in i situationen. Så det är såklart. Sen hjälper väl Goren till lite med fallet i och för sig. Men visst var det frispark? Ja, han träffar inte bollen utan han träffar båda benen. Absolut. Bra direktspel av Sjölund. Sengin är där och håller. Sjölund har tagit den positionen. Och får frispark med sig i det där läget. Han var på väg att blåsa precis i sekvensen innan, men släppte. Det är väldigt, väldigt heta känslor.
Och det har varit det i stort sett hela matchen. Det här blir tufft för Johannesson. Domaren. Ja, det var en rejäl hetta i den här matchen. Och som sa tidigare, i stora delar så är det bara roligt egentligen. Även om det knappast var något skönspel. Men den typen av spel kan man ju uppskatta också mellanåt. Det här startade av att en Hammarby-spelare, jag såg inte vem det var, han höll i bollen och jag tror det var Mattias Jonsson som sprang förbi och försökte ta tag och starta det här snabbt. Och därigenom så var den här lilla turbulensen. Exakt, det var Sengin som höll i början med. Komatch med frisparken, försökte han slå rakt i mål. Och det var inget bra försök, ungefär som Lolo Sankos nyss. Ja, lite onödigt känns det som. Ett mycket bra läge att kunna försöka få den på en skarv in. Ska definitivt inte behöva slå den över mål. Men ett riktigt derby. Med just de där intensiteten, de heta känslorna som man har vant sig vid de senaste åren. Rilaktig. Vinner Nick-duellen med igår den där gången. David Johansson. Snabb brytning. Och ny frispark. Och enorma reaktioner både nere på planen och från läktarna. Tower med frisparken. Ja, det gäller ju för Johannesson, domaren också, att hålla huvudet kallt. Att inte ryckas med här. Och blåsa i onödan. Jag tycker han har gjort det bra så här långt. Han har värderat sina gula kort. Ja. På ett bra sätt. Ja, jag håller med dig. Det är väldigt lätt hänt annars att man rycker upp de här gula korten lite oftare när man får de här enorma reaktionerna både från spelare och publik. Ja, för emellanåt så ser det ut som att det är varningslägen i varenda duell egentligen. Så att, ja, jag tycker han har gjort det bra. Definitivt ingen lätt uppgift. Konferens på Hammarbybänken. Vad ska vi göra för att ta tillbaka det spelövertag vi hade de första 15-20 minuterna? Schanko och Sjölund, nästa frispark. Gunnarsson mot Paulinho och framförallt mot Baden Motora. Jag tycker Hammarby har tappat mittfältet lite på slutet. De hade övertaget där under en lång period och kunde kontra på ett bra sätt. Och fanns ute både på kanten och centralt och kunna spela upp och vända boll. Men det har blivit svårare för dem på slutet. Jordgubben kommer närmare och blir mer aggressiva i sitt spel. Komatch på vänsterkanten. Här möter Tower i mitten rilaktig. Komatch igen, vänder. Ut mot höger och David som har Cesai där, ja. Cesai lyfter mot Dahlberg, var meningen, tror det är framför. David och Rilakt i bra samarbete. Där är också bra, Sjölund. Fälld av Traoré, nästa frispark i mycket bra läge igen. Ja, det är läge nu att något av lagen ska kunna utnyttja det här. Det här gör ju Sjölund riktigt bra. Finta skott. Och precis då när Traoré är igång med sin rörelse fram för att bryta så gör han en liten petning åt sidan och så får han det här läget. Bra. Sjölund, derbyhjälte som ni vet, mot AIK med två snabba mål. Han har gjort tre mål. Gjorde ju mål senast på straff mot Gais och räddade poäng för Djurgården. Nu är det Komatch och Sjölund som verkar mest intresserade. Komatch högerfot, Sjölunds vänsterfot. Sjölund med förflutet som ni vet både i West Ham och Liverpool. Men inte i A-laget. Komatch blir det. Det är bättre. Det är den bästa hittills. Den sänkte sig. Men lite för sent. Faktum är att jag tyckte det såg ut först att de var på väg in i mål. Utifrån den vinkeln vi sitter. Men det är nog en bit utanför. Det i alla fall kan det vara en halv meter eller? Ja, något sånt är det. Men som sagt, det är i varje fall den bästa av de tre frisparkar vi har sett ifrån bra lägen. Ja, han får till knorren, men i och med att han inte har bågen från början tillräckligt långt in mot mål så far den utanför. På Martén. Frisparksskytten alltså. En bra överstegsfint. Och två hammarbyare med sig i ruschen. Jonsson över på den där sidan. Rihilakti. På Martén.
Sjölund avväpnad. Igor får inte fram passningen. Laitinen tar löpningen, lämnar över till Gunnarsson. Traoré attackerade av Dahlberg och därför spelar han bort bollen. Djurgården har nått fram till slut i den här matchen. Jag tror att de ville inleda den där. Man kan pressa ganska högt på Hammarby-spelarna och pressa dem till misstag. Och sen vinna bollen högre upp för att därifrån kunna starta snabba anfall. Mer och mer Djurgården i matchen som ni märker. Sanko bryter. Har du någon att spela? Ja, Paulinho direkt till Petter Andersson. Petter förbi Marcus Johansson. Tunnel på Tower. Mycket elegant Petter Andersson. Och här blir det hörna. En härlig aktion av Petter. Ja, det ser vi Hammarby styrka också då. När man då ligger så pass långt bort så har man de här kvicka spelarna. Så man väl vinner bollen och får ett bra kontringsläge. Så är det ju riktigt bra. Och den här tacklingen av Johansson. Den är faktiskt på gränsen till vansinne där. Det hade kunnat sluta med rött kort. När chans bryter rätt fram i planen. Hörnvariant som höll på att sluta väldigt, väldigt farligt. Petter Andersson på väg in i straffområdet, men en djurgårdare nicktouchar bollen förbi Petter. Laitinen ut till inspark för Djurgården. Ja, det är ett derby att tycka om. Vi har spelat 45 minuter nu. Det blir två stopptidsminuter också. Men den här halvveckan kunde ha fått hålla på länge, länge. För det här är kul att titta på. Samtidigt som det är... Visst kan man önska adrenalin. Mer. Ja, det är framförallt det som du säger. För visst kan man önska mer rent spelkvalitativt och spelkombinationer. Men det vägs ju upp av all den här viljan och kampen. Och faktiskt till viss del också det lilla fula spelet med. Halmstad-Malmö. Matchen är slut. Malmö FF vinner med 3-1. Och det gör ju att allsvenskan blir ännu jämnare om möjligt. Halmstad är ju ryckt ifrån i toppen annars. Och det ger då Djurgården den här möjligheten, ja, att ta serieledningen. Alla har chansen. Alla har chansen i stort sett. Brommapojkarna har något lag till där nere som inte är med. Men det är 9 lag som kan vinna allsvenskan fortfarande. Ja, och det är ju på många sätt roligt. Men det är svårt för en annan att ha några riktigt bra förklaringar till det. Ja, det är rekordjämnt verkligen. Och då kan man väl säga samma sak som vi har sagt om den här matchen. Inget direkt skönspel, men det uppvägs av kanten och det är likadant med den allsvenska tabellen. Det är väl inte den högsta kvaliteten, men det är ruggigt spännande. Halvminuten då kvar av denna den första halvleken som Hammarby inledde bäst och Djurgården avslutade bäst. Ja, det tycker jag man kan sammanfatta. Hammarby hade ju möjlighet efter, det hade knappt gått någon minut när Paulinho hade ett friläge mer eller mindre och kunna chippa in bollen i ena hörnet, men lyckades inte. Och det var naturligtvis den starten som Hammarby hade hoppats på, så man kunde få tag i initiativet ordentligt. Sen hade de ju ett par lägen till, som sagt då. Men Djurgården krigade sig tillbaka och haft ett par lägen också. Ja, det var Dahlberg som har haft de bästa lägena i Djurgården. Laitinen har väl efter Paulinhos jättechans haft de bästa för Hammarby, och det är vad vi kan säga efter den första halvleken, för nu är den slut. Ja, precis. Men i alla fall ett leende på läpparna när spelarna vandrar in för att vila upp sig lite. Ja, de behöver nog vila, för det är hög luftfuktighet och det har varit hårt tempo och tuffa tag här på Råsunda. Laitinen in med bollen och så klacksparken av Igorren ner till Paulinho. Det här var första matchminuten alltså. Och det är mycket nära 1-0. Bollen tar i bortre stolpen. Ja, och Paulinho gör ju det rätta tycker jag i den där situationen. Att försöka chippa in den i hörnet. Men har inte marginalerna med sig i den här sekvensen. Mycket intressant. Mer aggressivitet. Kan det bli det? Ja, det är frågan det är nu när den andra halvleken ska starta. Och då är det Djurgården förstås som sparkar igång tillställningen. Djurgården som avslutade andra halvlek riktigt, riktigt bra. Hammarby skapade ju de flesta farligheterna inledningsvis i matchen. Inga byten så vi kan konstatera ännu. Vad vi har sett är ju framförallt Jons Kusi Asare uppe löpandes vid sidlinjen. Men
ännu inte aktuellt för något inlopp. Vi är tre Hammarby-spelare också igång ut efter sidlinjen och värmer upp om det nu behövs, för det är fuktigt varmt i Stockholm också ikväll. Laitinen, bra spelat. Petter Andersson får inte igenom skottet. Ja, Sengin och Laitinen på varsin kant för Hammarby har gjort det bra när de har kommit till spel. Power. Monteiro får fightas med Mattias Jonsson. Så gör det bra. Lyckas inte riktigt hålla bollen i spel. Det är inkast för Djurgården. Sjölund. Mattias Jonsson. Sjölund igen. Försökte vika in. David Johansson spelar ut bollen till hörna, tycker domaren. Inte Johansson som tyckte att han träffade Sjölund en gång till. Men hörna är det. Kovac, hörläggare. Det har vi lärt oss. Andra hörnan bättre än den första. Kommer tredje. Ungefär från den första. Rakt på första stolpen. Mot Paulinho mer än någon annan. Och frispark när Paulinho attackeras av Tauer. Brasilianaren Paulinho. Islänningen Sigge Jonsson med proffsförflutet i Premier League. Överraskande nytt tränarnamn i Allsvenskan. Schanko rakt på Petter Andersson som får bollen lite långt ifrån sig. Vinner den tillbaka ändå. Sengin med sin fina teknik. Håller han undan för Sjölund? Ja då. Men Kovac och Sjölund vinner bollen. Sjölund gör sig av med Petter Andersson. Spelar upp på David Johansson. Lolo Schanko. Petter Andersson. Paulinho, nej. Johansson före. Arvigt av Mattias Jonsson som sin vana trogen jobbar stenhårt tillbaka då istället. Och därmed skrämmer upp David Johansson så det blir inkast för Djurgården. Sengin. Petter Andersson vänder bort Rielakti. Mattias Jonsson jobbar tillbaka igen. Laitinen. Petter Andersson, Laitinen, ja då. Ja, en fin kombination från Hammarby. Hammarby är som allra bäst med två möjligheter att kunna rulla in i den här ytan mellan backlinjer och mittfält. Det har de visat flera matcher och kunna utnyttja det också. Åt andra hållet så får de då väldigt mycket problem när motståndarna går upp i ryggen och stör och stänger till hela den ytan. För då hamnar de med ryggen mot mål hela tiden. Och det visade de inte annat Örsko i den förra matchen på hemmaplan där de stängde till den andra halvleken. Och då tappade Hammarby sitt spel. Sjölund attackerar. Sengin vinner närkampen. Och det är inkast för Djurgården. Det är väldigt fri där mitt i plan. Touchar David Johansson. Och det är ny hörna för Kovac och Djurgården. Benny Lidström som väl har drömt någon mardröm kan man ju tänka oss efter den hörna som Örebro just från vänsterkanten slog rakt in i mål på Bern Arena häromsistens. Vårt attackerar nu Lekström omringad av både med- och motspelare. Jag vill se vad Kovac har tänkt sig. Jodå, rakt in mot första stolpen igen. Får bollen tillbaka nästa gång då, lite högre. Där borta var Kovac då, men där var David Johansson före. Charlie Davis. Den omskrivna Hammarby-amerikanen. Är upp och värmer ganska intensivt.
Djurgården vinner boll. Två spelare blir liggande. En djurgårdare, en hammarbyare. Djurgårdaren ligger kvar. När Sengin sätter fart. Paulinho till höger. Petter Andersson i straffområdet. Laitinen. Och Mikael Dahlberg reser sig mödosamt upp. Nej, det är inte han som ligger där förresten. Lance Davis. Det är Davis är det, stämmer. Och får slåga även Igoren. Som får gult kort. Igoren får ett gult kort. För den där stämplingen på Lance Davis. Han kommer sent in i den duellen. Han skapar sig där själv också. Försöker avancera med bollen. Får den lite för långt ifrån sig och försöker kompensera då den missen. Och tar ett felbeslut och får det här gula kortet. Så dessutom fick han en liten smäll själv, men det verkar klara sig. Det är Igoren som lämnar planen. Inte för att han blir varnad här, utan jag kan tänka mig för den där smällen han fick i inledningen av matchen på fingret, som du sa. Chansen här också för Laitinen också. Ja, det bör väl vara det. Och, han kämpade vidare, men som du sa, han kunde inte spela upp till 100% potential. Nej, om det nu är det. Och så, precis som du säger, att jag sa där, att i och med att jag själv spelar med en sån skala, så vet jag att det påverkar väldigt mycket. Nu har vi inte fått bekräftat det just det, men det är väl en stark misstanke i alla fall. Ekström ut till David Johansson. Första bytet i matchen, alltså in med Charlie Davis. Som var över Atlanten och spelade landslagsfotboll med USA. Han spelade inte så mycket, men han var ändå uttagen i den amerikanska truppen. K-match. Mattias Jonsson breddar till vänster. Jag ser om han kommer förbi David Johansson. Han spelar bra där till Tower. Och där kom Dahlberg högt, men bollen ännu högre. Han har en enorm kraft, Dahlberg, när han tar sig in i straffområdet. Det går inte alltid väldigt snabbt, men hyfsat spänst, bra kraft. Men har inte kommit rätt till bollen ordentligt. Sjölund. Mattias Jonsson genomskådad. Det där väggspelet såg Hammarby försvaret och kunde avvärja. Laitinen igen och Mattias Jonsson som har jobbat tillbaka. Ja, när han tappar boll, då ger han sig inte Jonsson, utan han ska bara vinna tillbaka sen. Ja, det är en bra egenskap han har. Ibland kan det bli lite väl aggressivt när han ska tillbaka. Men han skapas en och annan, ett och annat gult kort på det där sättet. Och faktum är, om jag inte minns mig, något rött också, beroende på den viljan att ta tillbaka en boll. Ja, det är ju första hand en fysisk viljespelare Mattias Jonsson, men han betyder väldigt mycket. Skakar han på huvudet där igen? Jag vet inte hur han känner sig riktigt fysiskt. Har alltså bara spelat en dryg timme efter att han har kommit tillbaka efter lång skadefrånvaro. Sengin. Igoren. Ja, det är benet. Ja, det är det. Ispåse på benet i Igoren, som ju fick väldigt många spelare. Det är möjligt att han gjorde sig illa här i den där närkampen när han fick varningen tillsammans med Davids. Ja, fast ett väldigt snabbt beslut. Han tar ju som i så fall, jag håller med dig. Det var knappt att man har uppfattat att han var skadad. Nej, så det är nog... Det var bestämt tidigare innan den där smällen. Det var en bra avskedspresent då innan han skulle gå av. Han har fått mycket stryk den här matchen, och då kan man ju på något sätt säga då att det är Hilakti, även om inte han är den enda som har gått in hårt på honom, har fått betalt. Ja, på ett kanske inte vidare trevligt sätt då, i och med att han går ut skadad, men trots allt har syftet att ta bort honom från den här matchen, och nu är han borta. Sjölund, Igoren, Rihilakti, Igoren, Rihilakti, det var här Rihilakti blev varnad. Ja, det smäller ständigt. Rihilakti igen. Han brukar ju vara lika tuff tillbaka, men... Han fick nästan inte tillfälle till det idag. Nej, precis. Tyckte ändå att han gjorde en bra första del av den första halvleken. Då han var involverad en hel del, men han tappade ju längre den halvleken gick.
David Johansson får sig en ordentlig smäll av Sjölund. Johannesson pekar på Sjölund. Vi kommer att få ett gult kort till. Så småningom här vid nästa avblåsning. Sjölund med bollen nu. Johansson tar bollen av Jonsson. Och kampen går vidare. Charlie Davids första passning inte så bra. Den där tacklingen, Cesai på Laitinen. Inte så farlig som det såg ut. Nästa tackling når inte riktigt fram. Inte inlägget heller. Men det är kamp, kamp, kamp och återkamp som gäller här ute på den gröna gräsmattan. Den fina Råsunda mattan. Nästa närkamp. Fortsätt spela. Nästa närkamp. Oj, kommer Jonsson precis i den situation jag pratade om tidigare. Mattias Jonsson. José Monteiro. Blir det två gula kort här? Ja, ett till Mattias Jonsson. Och ett till Daniel Sjölund. Ja, han har börjat plocka upp den där nu. Och det är klart att det blir gärna så att ju tröttare spelarna är, men att viljan fortfarande finns där, så kommer man oftare sent in i duellerna. Och då blir det gärna att det blir en surspark på benet istället för att man gör den klockrena brytningen på bollen. Och det här är ett typiskt sånt här läge. Jag garvar. Det är typiskt Mattias Jonsson-läge. Ja. Jag förstår att du garvar. Det gör ju inte Tony Gustafsson naturligtvis. Men det är ju just för att vi talade om de här egenskaperna hos Mattias Jonsson. Där tog vi Sjölunds tackling som gav tredje varningen, så han är avstängd nästa match alltså. Laitinen sätter fart. Paulinho. Johannesson går in bra där. Sjölund får bollen tillbaka utan att veta om det. Det är hans, tror jag, på Chanko. Ja. När han snubblar på bollen. Frisparken tagen. Cesai högt uppe. Dahlberg når inte fram, Monteiro är före. Cesai sätter till nästa tackling. Och Laitinen slår ut med armarna. Ja, vi har vant oss vid att det ser ut på det här viset i den här matchen. Petter Andersson attackerad av Sjölund. Paulinho rilaktig. Paulinho bra bollkontroll, bra balans. Sängin. Mattias Jonsson i ryggen. Balanserar på linjen. Jonsson vinner bollen. Tomac. Chanko. Chanko tar ett fel beslut där. Han hamnar lite i tveksamhet om man ska gå fram eller om man ska stanna kvar när Komac vinner den där bollen. Och han väljer att gå framåt, men då är det redan för sent så att säga. Så han blir tvingad till att stoppa Komac på det här sättet. Och det är helt rätt att det blir en frispark. Kauer. Sjölund. Och inkast för Djurgården. Hans, tyckte Monteiro. På Sjölund. Såg lite misstänkt ut när han gick upp på den där bollen. Sjölund igen. Tower. Har ju en bra vänsterfot, visar det där igen. Nytt inkast Djurgården. Jag tror inte att vi har nämnt det, men när det här bytet kom tidigare så var naturligtvis att Petter Andersson gick ner på mitten. Charlie Davis får då gå allra längst fram och ligga som spets, och Paulinho kommer ner i Petter-rollen. Mattias Jonsson, det där är farligt. Det är mål! Mattias Jonsson in till Mikael Dahlberg. 1-0 till Djurgården. Här kommer ett väldigt viktigt läge i matchen. Jag tror att Hammarby-spelarna, precis som Djurgårdsspelarna, är väldigt trötta och har slitit hårt. Och det här kan bli mentala grejen som gör att Djurgården kommer plocka hem den här segern. Mikael Dahlberg alltså vid första stolpen gör sitt tredje mål för säsongen. Och
och en härlig viljeinsats av Mattias Jonsson igen. Ja, och dessutom Dahlberg tar löpning på första, långa benet, petar in det och Lekström vet inte riktigt hur han uppfattar den situationen. En djupledsboll som säger, men Jonsson pressar sig förbi och Lekström är inte alls riktigt på tårna där. Är nog ganska säker på att den där ska rulla ut eller tas ut över linjen. Men Dahlberg petar sig fram för Traoré. Och det är klart att vill man vara kritisk kan man säga att Traoré borde vara starkare i sin defensiva position där. Men å andra sidan all kredit till Dahlberg som vräker sig fram och petar in den här. 1-0 till Djurgården efter nästan exakt en timmes spel av matchen. Halvtimmen kvar alltså. Laitinen, Johannesson, Traoré och David Johansson. Chanko. Och nu måste ju Hammarby flytta upp positionerna naturligtvis. Johannesson före Paulinho. Djurgårdens serieledare i det här ögonblicket. Så ska de byta Djurgården också. Stämmer det? Quirinho står beredd för ett inhopp. Har gjort ett par lyckade inhopp den här säsongen. Framförallt det mot Elfsborg på hemmaplan. Chanko bra spelat. Laitinen med en yta mot Cissai. Får in inlägget. Passerar allt och alla. Mattias Jonsson. Det är det som har spelat färdigt. När nu Quirinho ska in. Passningsläggare till målet, alltså Mattias Jonsson. Och en ordentlig arbetslösa. Undra på det. Så det är väl skönt för honom att få byta med det resultatet han hade. Med sin sista spark i matchen, att det ledde fram till ett mål. Ja, det är kul att se spelare som har tagit i så mycket så att de är så där slut faktiskt. Det är nästan oftast bara man ser skidåkare som trillar in över linjen som är så där trötta. Det är en egenskap i sig att kunna pressa sig till den nivån. Ett gult kort och en målgivande passning. Och ett oerhört slitjobb från Mattias Jonsson, precis som man brukar få av honom. Man vet i stort sett alltid vad man får ut av Mattias Jonsson. Ingen briljant spelare, men en pålitlig spelare. Sjölund kommer inte fram. ...2-0 alltså i våras till Hammarby, nu 1-0 till Djurgården. I våras vann ju Stockholmslagen varsitt derby så att säga. Den gången var Mattias Jonsson tvungen att bryta matchen ofrivilligt. Nu bryter han ju mer eller mindre frivilligt. Quirinhos första bollkontakt. Hammarby slog Djurgården. Djurgården slog AIK och AIK slog Hammarby. Komatch. Bra instick till Sjölund. Chanko bryter i straffområdet. Petter Andersson, stor yta. Sengin, Tower springer tillbaka och har en förmåga att hamna väldigt högt upp, lite för högt ofta. Inlägget är inte dåligt, men Faden Boturay ut bra. Ja, det gör han faktiskt bra, Sengin. Det är ett riktigt bra inlägg som Paulinho inte riktigt når fram på. Paulinho gjorde ett mål på precis ett där inlägg mot Örebro i senaste matchen. Men Sengin slog in den. Ungefär i samma yta också. Då var han före alla Örebro-försvarare. Nu hann han inte före Toray. Mattias Jonsson ger ju sig aldrig inne på den här bollen. Och Traoré och Lekström hamnar helt fel, bägge två. Ja, det är ju naturligtvis ett kommunikationsmiss. Det är i alla fall ett missförstånd mellan de två. Men det spelar ingen roll, för Dahlberg gör precis den anfallaren ska göra. Aggressivt, ta den möjligheten som ges och slänger sig in i situationen och petar in oerhört viktigt mål. Lagt på sig en spark på foten av Chanko. Frispark. Alltså, han ska faktiskt inte
provocerande målet igen, och han ska faktiskt inte kunna komma först på den. Det är en bra prestation av Dahlberg. Mikael Dahlberg med bollen tillbaka till två matcher som är Cesai. Avväpnad av Laitinen. Sengin. Quirinho på sig. Erkan Sengin. Ja, bra fart. Rihilakti. David Johansson lite irriterad på att tillräckligt går så oerhört tufft in i den här kampen. Men det är hans särtecken, den här Rihilakti. Ja, dessutom så verkar han ha ett rejält munläder också. Det är klart att det skapar irritation och en positiv irritation för Djurgården. Petter Andersson in med bollen. Toray högst upp igen. Ja, det är mot Toray med de jättelika utkasten. Vi ser där. Offside på Dahlberg, med vilka utkast. Sengin, Dahlberg gör det bra, går på bollen. Petter Andersson, gick han inte på bollen, Dahlberg. Det är onödigt av Dahlberg, men jag tror faktiskt att man även i den där situationen får lägga det på trötthetskontot. Jättelika utkastet. Han kanske skulle bli utkastad också, den här killen, Marembo Toray. Oerhörd kraft och bra precision. Kastar alltså Dahlberg offside i det läget. Inte så vanligt. Sengin. Hammarbys inkast. Alla vinkar och vill ha inkastet. Petter Andersson. Traoré. Fälld av Quirinho och Sjölund i samarbete. Då är det 10 meter utanför straffområdet. Ja, en bra, har man en bra träff på bollen så är det inte ett helt omöjligt läge det här. Petter Andersson gjorde ju mål mot Brommapojkarna på Söderstadion ungefär därifrån. Ja, kan man få bollen lite så att målvakten inte kan följa bollbanan hela vägen, så kan det överraska lite och då kan den ta sig in i mål. Tre Hammarby-spelare ställer sig framför Djurgårdsmuren. Här kommer Petter Andersson och träffar Rihilakti och Tomac i muren, framförallt Tomac tydligen. 1-0 till Djurgården, 69:e minuten, 21 minuter kvar alltså. Målskytt Mikael Dahlberg efter Mattias Jonssons fina förarbete. Och här är klackarnas hårda arbete. Ni såg Djurgården, nu ser ni Hammarby. Och nu ser ni matchen igen. Paulinho till Petter Andersson som försöker sticka in bollen till Charlie Davis. Ja, han hittar inga lösningar just nu, Hammarby, i slutfasen när man anfaller. Det finns fortfarande hyfsade möjligheter att kunna kontra och komma till snabba anfall, men timingen fungerar inte riktigt på samma sätt som jag tycker det gjorde tidigare. Och det är klart att det är tungt att missa en sån spelare som Gurren också, som är så dominerande på mittfältet. Charlie Davis utmanar.
kommer fram och får till en skaplig avslutning. Ja, där visar han sin snabbhet framförallt. Charlie Davis, bra. Det där gör han bra, och det brukar man se när han kommer in att han gör en eller sådär en eller två gånger, men förtvivlat svårt att göra mål. Och det skulle vara kul att se om han kunde få göra ett mål med matchen för att se vad det kan betyda. Ja, han har fortfarande inte gjort något allsvenskt mål. Och han värvades ju som Hammarbys nya stora målskytt. Ja, för snabbheten har han, och emellanåt så har han rätt luriga dragningar också i en ganska bra fart. Så det finns en del i hans kropp i spelmässigt då, men som vi såg i den där situationen när han tog sig förbi Koivars och som handgripligen försökte hålla undan. Tore Gustafsson jobbar naturligtvis väldigt hårt med Charlie Davis för att få honom att anpassa sig till den här sortens fotboll. Han hade ju stor framgång i universitets- eller college-fotbollen. Sengin med den där finten som lurade Tower en gång. Tower i ryggen nästa gång, och Sengin gör det bra på nytt. Petter Andersson försöker, men utan större framgång. Det är svårt. Svårt försök. Det är dåligt beslut från Petter. Det finns en bra möjlighet att kunna vända ut på vänsterkanten där Harry Slaitinen står i ett bra läge och kunna ta emot den bollen. Alternativt ta emot den och titta upp lite och fortsätta det här anfallet. Dahlberg vinner nickduell, Quirinho. Och så David Johansson. Lockade ner Lance Davids lite för långa inlägg. Missförstånd i Hammarby-anfallet igen. Komarts. Koivars då. Bra jobbat av Petter Andersson. Tower. Petter Andersson igen förbi Komarts. Charlie Davis till Paulinho. Johannesson och Koivars då reder ut det där. Och rejälaktig. En bra passning av Charlie Davis där med sitt. De bröstar fram faktiskt spelet till Paulinho som tar alldeles så lång tid på sig. Erkan Sengin. Ja då. Förbi Tower men inte förbi Rihilakti. Här kommer Quirinho. Bra läge. Inkastet går till Hammarby. Brytningen. Bra gjord av Traoré. Lulushanko. Koivars då. Power. Petter Andersson. Där ute har vi Laitinen, ja. Nu ser man utmanar Cesai den här gången, går på insidan. Och bollen via domaren ner till Paulinho. Sjölund, bra ytor. Snål tillbakapassning med Komarts där. Sjölund igen. Dahlberg på nytt. Komarts stillastående. Hittar skottet i ryggen på Monteiro. I ryggslutet. Kvarten kvar. 1-0 Djurgården. Ni ser att Hammarby har flyttat upp ordentligt här på sistone. Måste ju göra det. Vi har skapat väldiga kontringsytor för Djurgården. Och de har kommit också där Hammarby har slagit bort passningar när man väl har kommit fram i kontringslägen. Nästa läge, Lance Davids. Quirinho skriker in i straffområdet och säger: varför stannar du inte bollen och spelar tillbaks istället för att tjonga till på det där viset? Jag tycker han gör rätt faktiskt ändå att gå på avslut. Visst finns det alternativ att slå in, men problemet är att han tar i lite väl mycket. Nu sista kvarten. Hammarbys vanliga nedräkning. Det där med sista kvarten Tidaholm, ni vet. Sängen.
David Johansson gör det där bra. Petter Andersson vänder med bollen. Kan han få ut någonting av det? Laitinen i nästa läge kommer innanför Cesai. Men bollen precis över ribban. Ja, det där gör han vackert faktiskt. Laitinen stannar upp, utmanar, rycker. Stannar upp och sen går på insidan och så tittar han upp för att skruva in den mot det bortre hörnet. Det tar det faktiskt lite på Cesai där. Cesai då. Och därför är det hörna för Hammarby. Mycket nära, bra gjort av Laitinen. Ja, Laitinen och Stengin har som sagt när de varit inblandade gjort mycket bra. Djurgårds byte igen då, Sölvi Ottosen. Målskytten Dahlberg in. Snacka om defensivt byte. Det gäller det att försvara ledningen i första hand naturligtvis för Djurgården. Målskytten Mikael Dahlberg, den enda målskytten hittills i matchen. Kanske matchhjälte. Lulushanko, hörna. Bra höjd på den, men Traoré kommer inte riktigt åt och det beror på att Rielakti offrade sig. Och såg till att Traoré helt enkelt inte såg bollen på slutet. Så kom Castrotello in också här i samtidigt som det andra bytet var. Castrotello in istället för Gunnar Gunnarsson. Snacka om offensivt byte då. Ja, precis. Speglar väl vad de behöver göra. Ja. Rihilakti tar ner bollen, men dessförinnan frispark utdömt. Det var Sölvi Ottosens, tror jag, första ingripande. Stängte Petter Andersson. Ja, det där är också en riktig hårding, det har vi lärt oss. Titta här. Välkommen in i spelet. Ja, det är tackling. Ser inte så farligt ut ändå, det måste ta på någon muskel. Ingen jättelik publiksiffra den här gången heller. Derbymatcherna drar inte lika mycket som för några år sedan, men nästan 25 000 åskådare på Råsunda och det är inte dåligt. 12 minuter kvar på klockan, men det är nog kvarten kvar fortfarande. Eftersom vi gjort en del byten och det har varit en del skador, som till exempel den här då på Petter Andersson. Ja, det tog illa tror jag när han fick Ottosens knä i ryggslutet. Står fortfarande och tar igen, så kan inte ta sig upp mot straffområdet ännu. Där istället Traoré och Nick Skarvar. Petter Andersson har det jobbigt fortfarande. Parembo Turay tar god tid på sig. Domaren Johannesson visslar till i pipan och säger att skynda på nu. Ingen idé att börja maska. Vi rullar runt utan att vinna någon mark. Snarare tvärtom som ni ser. Nej, det är så här Djurgården vill ha det nu. Ligga på rätt sida, sen eventuellt ta vara på en och annan kontring när Hammarby desperat jagar framåt. Petter Andersson har piggnat till som ni ser. Det där är fantastiskt bra gjort. Petter Andersson, han kom förbi alla i mitten där och får till en ganska bra volleyträff också. Ja, en fin aktion. Men det blir inte tillräckligt hårt och välriktat. Men vilja och teknik. Det är en skicklig spelare. Bra gjort av Laitinen.
Castrotello har ju tagit Laitinens plats längst ute till vänster. Laitinen alltså någon kombination av yttermittfältare och back numera. Bra gjort av Schanko också, men bollen till Tower, upp till Sjölund och där är Schanko igen. Match och Sjölund försöker samarbeta. Schanko vinner närkamp. Kan inte spela förbi Petter Andersson som meningen var. Tuff tackling av Traoré. Men på bollen. Och Johannesson godkänner den. Castrotellos första ingripande till Laitinen som fyller upp då där på vänster. Tillbaka till Sebastian Castrotello. Laitinen. Här Lance Davids har brutit på Laitinen, kasta inkast. Lance Davids påminner ju en del om Mattias Jonsson just med sin oerhörda energi och med sin beslutsamhet att alltid försöka vinna bollen tillbaka när han har förlorat den. Ja, det håller jag med om. Det finns likheter i deras spel. Djurgården förbereder ytterligare ett byte. Amoa har tagit av sig överdragskläderna och det är K-match som ska bytas ut den här gången. Den här killen får alltså slutföra matchen. Kevas Cesai, högerbacken som gör sin första match från start i Allsvenskan. Kom in lite olyckligt i matchen men har spelat upp sig här i andra halvlek. Ja, det tycker jag. Jag har haft vissa problem i några situationer, men totalt sett, om man tänker sig förutsättningarna i derby komma in och det, den matchbilden som också har uppstått här, så det var bra. Ja, godkänd måste man ju säga, debut. Och den här mycket lovande spelaren Kevas Cesai som alltså har spelat en eller annan U21-landskamp för Sverige, men ursprungligen från Gambia, precis som Padembo Touré. Som håller nollan fortfarande i den här matchen. Frispark Hammarby. Och frispark har verkligen duggat tätt hela den här matchen. Inlägget mot Paulinho kommer inte upp. Ser Johannesson och Koivars då till. Och så Cesai då undan med bollen. Monteiro, Laitinen vinner han, ja då. Monteiro igen. Och Lolo Schanko. Cesai. Relaktig. Sjölund, ni ser ytorna. Ja, det måste vara straffspark. Och det är straffspark. Och då kan matchen definitivt avgöras. Ja, där kom kontringen och den har funnits på lut så att säga länge. Gult kort också förstås. Ja, det blir lätt så när Hammarby försöker flytta fram och dessutom känns det som att han inte har riktigt kraft för att klara av det heller. Och en mycket, mycket bra passning här också, ytan mellan. Bra löpning av den inkommande Amoa. Det är väl hans första ingripande i matchen. Ja, och mellan Sengina och Traoré kommer en attack. Jag tycker väl inte att Traoré ska behöva gå in och tackla på det sättet. Han är nästan i kapp när han tar den där tacklingen. Sjölund gjorde mål på straff senast mot Gais. Kan nu göra sitt fjärde mål för säsongen. Gjorde ju två mål mot AIK som ni vet. Så han är lite av nyckelman i derbymatchen här. Frågan är om han lyckas göra mål på nytt. Daniel Sjölund. Benny Lekström. Och så kommer det en grej på plan också. Eller en pinne lång som flög in i straffområdet. Charlie Davis stöter på patrull i form av Tower. Ja, då är matchen inte avgjord ännu. Nej, kanske kan det vara det lilla som behövs för Hammarby för att få lite förnyad styrka. För som jag var inne på, jag tycker att de har sett rätt matta ut. Man har mycket boll, men det finns ingen kraft i löpningarna. Här kommer nästa friläge för Quirinho. Som tappar balansen. Och därmed tappar han också bollen till Schanko. Stor dramatik i slutminuterna av detta adrenalinstinna Stockholmsderby.
Ja, nu är det rock'n'roll fotboll. Det har väl varit större delen av den här matchen. Sengin. Mera Sengin. Petter Andersson. Schanto, som är en bra passningsspelare. Ta med sig Monteiro och Petter Andersson. Kommer inte loss ifrån Ottesen. Jo, det gör han till slut. Ja, gör det väldigt bra Petter Andersson. Ja, det är mycket, mycket, mycket bra Petter Andersson att trots den uppvaktningen kunna ta sig loss. Och Quirinho med stora steg igen. Ja, det blir ju så varje gång Djurgården ner i boll så har de kontringsläge numera. Frispark. Ingen särskilt bra lagstraff naturligtvis. Nej, det är det definitivt inte. Men som målvakt handlar det om att chansa åt rätt håll. Och när man väl har gjort det, då gäller det att ha lite flyt. Och bollen kommer och mobiltelefon kommer att flyga med där. Ja, kan vänta sig det mest omöjliga i såna här matcher. Från läktarhåll. Sjölund tar chans med vänsterfoten. Och det gör han ju bättre. Klart bättre än straffen nu. Står kvar på tre mål alltså den här säsongen än så länge Daniel Sjölund. Tre mål leder man alltså skytteligan i Allsvenskan i Djurgården den här säsongen. Det är han och Jons Kusiasare som har lyckats göra det. Så där missade han chansen att ta ledningen i skytteligan i Djurgården också, den interna. Dahlberg har ju numera också gjort tre mål. Amoa. Ja, ni ser vilka lägen de får. Ja, de står högt med sin backlinje och bara chansbryter egentligen och Djurgårdsspelarna kan slå den på ytan nästan varje gång. Om man bara har någon som går och tar löpningarna så finns det möjlighet att lägga in den. Ottosen kommer förbi Sengin. Hur blir det med David Johansson då? Han är inte så intresserad. Han är mer intresserad av att få tiden att gå. Schanko tacklar ner Ottosen och gör det schysst. I samband med att han tar bollen. Sengin. Och Power. Sista bytet i Hammarby då. Aladis Sosé sen kommer in istället för Haris Lajkinen. Sista minuterna av den, första, av den andra halvleken. 1-0 Djurgården alltså. Ja, Lajkinens roll blev lite meningslös på något sätt när han fick flytta ner lite grann. Han ska ligga och utmana högre upp. Jag tror det är trebackslinje nu i Djurgården i och med att Sosé kommer in och går upp tillsammans med Paulinho högst upp i anfallet tillsammans med Charlie Davis också. Ja, de måste försöka och du nämnde Paulinho, den spelare som jag faktiskt är besviken på idag. Har inte varit med i den här matchen knappt alls. Han hade den här inledande chansen efter i första minuten eller bara några sekunder sedan. Tycker jag inte att det har varit mycket. Inte frispark. Inte hörna. Cesai klarar Charlie Davis och det blir inspark i Djurgården. Ja, och Ri lagt det fram och kramar honom. Ja. Och uppmuntrar honom. Det är snyggt. Debutanten Cesai. Tony Gustafsson, det finns mycket energi kvar hos honom. Hur mycket finns det i Hammarby? Det här är ändå riktigt, riktigt fint att se med Rihilak som visar ledaregenskaper här. Cesai, krampsymptom. Han går in och styr upp det här spelet och skickar ner Lance Davis på högerbackplatsen och skickar upp Cesai längre upp i plan så han kan få vila upp sig lite där. Och det tror jag inte var några order som kom ifrån bänken. Nej, det tog Rihilak i hand om. Tyckte det där mera såg ut som en filmning än någonting annat. Ja, jag minns spontana reaktioner är detsamma. Power bräker som kul efter en liten touch med en hammarbyare ute vid linjen för att få till en utvisning. Och det är snarare en varning till Power tycker jag. Ja, något beslut måste domaren ta i det där läget.
Lugna ner den nu, säger djurgårdarna till Power. Domarna bryr sig inte om situationen alls. Här. Han utmanar ju honom där och han är på lite grann, men det är klart att det är en filmning. Det är klart att han kan stå upp. Ja, definitivt behöver han inte rulla tre varv. Nej, och dessutom så provocerar han ju faktiskt situationen innan. Och kom igen då, kom igen då. Domarna lät det passera helt enkelt. 4 minuters stopptid. 3 minuter lite drygt kvar att spela alltså. Schanko skickar upp bollen, det är det som gäller nu. Paulinho vinner inte närkampen den här gången, inte andra heller. Jo, det gör han, där drar han den. David Johansson. Schanko ser upp nu, där kommer Quirinho. Petter Andersson. Hammarby har egentligen bara 1,5 försvarsspelare nu. Petter Andersson, bra driv, skjuter därifrån i ryggen på Rielakti. David satsar som vanligt allt på vägen ut och får med sig inkastet tack vare den satsningen. Ja, det är viktiga sekunder som går där. Det passar inte riktigt Hammarby i det här spelet. Det känns inte som att de fick bekväma det när man står och väntar in i straffområdet och skickar långa bollar och försöker på det sättet. De är ju som allra bäst i att få snabbt ställa om och få vara i sitt kvicka spel och utmana en mot en och komma till inspel. Sundby Ottosen, gult kort. Efter en ganska brysk tackling igen. Och vi känner som sagt kvar till Sundby Ottosen just på det där sättet sen tidigare. Häftiga debatter, häftiga protester ifrån Hammarby-spelarna mot det sättet att spela fotboll. Men nu är det ju frisparken som gäller och Benny Lekström är du också med och spelar upp i straffområdet. Ja, här har de ju en bra möjlighet. Fasta situationer. Kan den här bollen bara komma på i rätt yta så har är det 50-50 försvar anfall. Oj. Pademboro Toray chansade och gick ut och missade. Ja, här kommer också ett bra inspel som jag pratar om och som du säger där, Toray chansar och går ut och det där hade kunnat straffa sig ordentligt. Bollen nuddar utsidan av stolpen. Så nära var det Tony Gustafsson. Ja, det får man plocka fram det här med små marginaler igen. Slutminut. 1-0 Djurgården, Djurgårdens serieledare. Ja, målet kom ju till också på ett typiskt vis får man väl ändå säga för den här matchen också. Ett viljemål, ett kämpamål från Mattias Jonsson och Mikael Dahlberg där. Ska matchen avgöras på det sättet så är det väl kanske helt rätt. Det är inte riktigt slut än, men om det nu... Ja, det är ungefär det målet som matchen var värd om man säger så som den har sett ut. Ett sinnium för den här kampladdade derbymatchen. Sengin, sista möjligheten, försöker med en tunnel på Amoa. Och så drar han i tröjan onödigt. Och då blir det förstås frispark för Djurgården och då tar matchen slut. För där är det sista som händer, där tickar klockan över 94. Stefan Johansson tittar på sin klocka. Ja, den kommer blåsa nu när bollen glider upp i luften. Och då signalerar han för Djurgårdsseger. Och som sagt var Djurgårdsledning i Allsvenskan. Ja, jag har in en riktigt, riktigt bra period i Djurgården. Och om vi bara pratar om den här matchen, det var en, som jag känner det, helt öppen första halvlek. Där det kunde ha gått lite hur som helst. Här i andra så tycker inte jag att Hammarby riktigt har kraften att kunna hota Djurgården på ett bra sätt. Målet som var inne på, mycket kraft, mycket vilja. Dessutom får man straffspark som man nog kanske naturligtvis förvalta också. Så jag tycker Djurgården trots allt vinner. Är något lag som ska vinna så är det nog Djurgården trots allt. Ja, de var det bättre laget i den andra halvleken och tog över efter en bra Hammarby-start i den första. Ja, jag tycker framförallt att det är fysiken de vinner på. Och när man då får in det här första målet också så kan de då bevaka på ett bra sätt. Och ser vi då det här viljemålet. Där Traoré och Lekström inte riktigt kommunicerar som de ska göra. Nej, och det kan man väl då tycka att de borde kunna göra på ett bättre sätt. Men jag väljer att sätta ett utropstecken till Dahlbergs vilja att
vilja göra mål där och offra sig. Och därmed så blev han matchhjälten med sitt tredje mål den här säsongen, nyförvärvet Mikael Dahlberg. Djurgården vinner, tar revansch för vår derby. Ja, tungt för Hammarby naturligtvis här, för nu har de en bit upp i tabellen här till de som ligger allra längst upp. Ska vi höra lite kommentarer från studion och inre plan? Så gärna, tack så mycket först till Arne och Pelle och aktörerna för en högintensiv derbymatch. Djurgården, nya serieledare i Allsvenskan. Hammarby halkar en aning efter. Strax kommentarer från de båda tränarna, analys från Jens. Men först våra spelare. Johan Arning i Djurgården är förstås glad, så jag väntar med dig. Suleiman, varför förlorar ni? Ja, det är en ganska tät och jämn match och det gäller ju första målet en sån här match. Djurgården lyckas med ett bra anfall i första målet och sen täpper de igen på ett bra sätt. Det var otroligt nära kvittering på slutet. Bollen tar alltså utsidan utav stolpen. Vilken puls hade du i slutminuterna? Ja, det var väldigt hög. Det är olidligt att vara på läktaren och inte vara nere på planen. Och jag lider med grabbarna. Vi har det så jämnt. Vi är alltid vid sidan om, jag och Jens. Johan, grattis till segern. Tack så mycket. Varför vann ni? Tillfälligheter. En kamp från bägge lag gör det bra. Roligt att se på. Men det är tillfälligheter att vi gör mål. Och sen efter det så tycker jag vi kontrollerar det väldigt bra. Och gör det väldigt svårt för Hammarby. Ja, de får någon ströchans här i slutet, men annars så känns det väldigt bra hela andra halvlek. Någon ströchans, ja. Det var ju utsidan stolpen i 94 minuten. Ja, jag menar på en fast situation, liksom, det är sånt det händer. Liksom. Det är inte att de skapar genom att trycka på sig hela tiden, utan vi ligger rätt. Och det är väldigt svårt för dem att skapa någonting. Tony Gustafsson, Hammarbys tränare. Tack för att du kommer till oss. Hur vill du summera den här derbyförlusten? Ja, lite svårt just nu när man är så besviken och sammanfattar någon konkret sammanfattning, men... Första halvlek tror jag var en stor portion underhållning. Två lag som bjöd upp med högt försvarsspel och offrade mycket folk i anfallsspelet. Och egentligen är det ganska märkligt att det står 0-0 i halvtid med tanke på hur det såg ut. Andra halvlek tycker jag är inte en lika underhållande halvlek. Och som jag sa innan, det är tillfälligheter som avgör och det kändes som det var tillfälligheter som avgjorde idag också. Hur resonerade du i samband med de byterna och eventuellt taktiska dispositioner gjorde laget i andra halvlek? Ja, Sebban hade väldigt, väldigt ont i underbenen, fick en lokal bedövning i halvtid och skulle prova, men han kunde inte göra sig själv rättvisa, så vi tvingades till ett byte där. Och då är det naturligt att dra ner Petter i spetsrollen och in med Charlie som har kommit upp i bättre form nu sedan han har varit förkyld. Sen gör vi lite ändringar, Gunnar fick en smäll och vi ville vara lite mer offensiv, så då var ett offensivt balanserat byte. Och sen sista var bara att forcera allt och gå över till 3-4-3 och försöka mata in och skapa någon fast situation eller någon tillfällighet och någon fallfrukt. Så att det handlar om att gambla och försöka göra allt för att få en kvittering. Det var Sebastian Egorren och Gunnar Togunnar som du pratade om där. Vet du att ni har en i utsidan av stolpen det sista som sker i matchen? Har du förstått att det var så nära? Jag såg inte att den tog det. Jag förstod att det var nära. Men vi hade väl också en par som var väldigt nära i första. Men det är marginaler, så är det ibland. Tony, marginaler senast i Örebro. Då var det 1-1 in på stopptiden. Förlust 3-1. Marginaler här också. Är det bara otur? Nej, det är klart vi måste analysera matchen som sådan. Det är självklart. Vi kan inte stå och säga att det handlar om otur. Men det är svårt just nu när man är så oerhört frustrerad och besviken att göra en konkret analys. Jag får vänta det jag sett matchen innan. Tar du med någonting avslutningsvis som du är nöjd med? Jag kan inte göra det. Just nu kan jag inte det. Jag är så oerhört besviken. Tack Tony Gustafsson. Tack. Hammarbys tränare som summerade matchen på det sättet. Suleiman, det är två matcher i följd här med marginaler mot Hammarby, om vi nu använder det uttrycket. Är det bara otur? Nej, det tycker jag inte. Jag tycker matchen mot Örebro kan man nog snacka om marginaler, för då spelar vi väldigt bra fotboll och överlägsna tycker jag matchen igenom, sett över 90 minuter. Idag är det jämnt. Idag kan, alltså fotboll är ju sån att det handlar om att ha lite tur. Men det brukar jämna ut sig över en hel säsong, så att det är inget att snacka om. Hur tungt är det att vara spelare och förlora ett derby och komma att möta så att säga omgivningen imorgon? Alltså man är framförallt otroligt besviken för liksom alla fansens skull och för sin egen skull och laget naturligtvis, men för fansen framförallt, och det är väldigt tungt och man sover inte många minuter en sån här natt. Djurgårdens tränare Sigge Jonsson, grattis till segern och välkommen till Kanal Plus. Hur vill du summera den här trepoängaren? Det var en bra match med hög fart. Jag tyckte i andra halvlek att vi orkade mer och hade varit i bättre form och kunde jag hade varit lite arbetsro och där jag hade sett in straffen. Jag var lite nervös till slut, men vi håller tätt, om skapar ju nästan ingenting. Var det något särskilt ni gjorde med ert spel till den andra halvleken som gjorde att matchbilden förändrades? Jag tycker att vi var mer aggressiva och vann mer bollen på mittfältet.
Nemi Taja var ju lite högt upp i första halvlek for my liking, så att han flyttade ner lite och vi vann, stängde av ytorna genom till deras topp forward. Men sen vi blir ju också lite trötta, då sätter jag själv in så till att täta upp på mittfältet. Vi tappar lite, men vi står stärkade bakåt. Efter 17 omgångar leder Djurgården den allsvenska tabellen. Hur bra är ni just nu? Grymt, vi är starka. Nu är det tuff match. Nu har jag börjat fundera på nästa match som är blåvitt. De vann ju 5-0 och det blir ett tuff match och en jätteutmaning för oss nu på nästa torsdag. Det är kort emellan nu. Så det är en viktig, match som vi måste göra allting. Du kan fråga mig efter den matchen. Men vi ledde, det är skönt. Sigge, avslutningsvis, vi har Johan Arning på besök i vår studio. Är det något särskilt du vill hälsa honom inför torsdagsmatchen? Ja, gärna. Som du sa, det var ju lite trötta ben och då måste man, det är skönt att ha både honom och Enrico att sätta in på matchen, och det ser ut att han kommer att få chansen även om det var vinst idag. Johan tar emot beskedet med glädje. Grattis, ja. Sigge! Tack. Sigge Jonsson, Djurgårdstränare, Johan Arning i studion tillsammans med Suleiman Sleiman. Jens Fjällströms analys från derbymatchen kommer om en stund. Mikael Dahlberg, matchhjälten, är också hos oss då.